Vad säger du om Ulf Kristerssons besked för en liten stund sedan? Jättebra. Jag tycker det är alldeles utmärkt att, att han har kommit ut på banan och berättar att han vill stå till valberedningens förfogande. Och jag hoppas att om det finns andra dugliga kandidater där ute i landet att också de kliver fram och berättar det. Elisabeth Svantesson, Moderaternas arbetsmarknadspolitiska talesperson, gav för en stund sedan också Kristersson sitt stöd. Hon tror att han är bäst lämpad att leda Moderaterna för en alliansregering 2018. Har han ditt stöd? Ja, kommer valberedningen att föreslå Luft till ny partiledare så kommer han absolut att få mitt helhjärtade stöd. Jag kommer att göra vad jag kan för att hjälpa honom i den viktiga uppgiften. Men nu är det inte riktigt där än, utan valberedningen måste ju få diskutera. Du står ju själv, har ju berättat tidigare, att du själv står till förfogande för valberedningen. Är det beskedet gäller fortsatt? Ja, det är klart. Det vore väl jättekonstigt om jag sa att kommer valberedningen till mig och frågar mig så kommer jag att svara ja och stå till valberedningens förfogande. Det har jag ju ingen anledning att ändra på bara därför att det kliver fram andra kandidater. För då är man ju tillbaka där det börjar med att valberedningen bara har liksom ett namn. Mm. Så att ja, det här beskedet, jag tycker det är välkommen. Det förändrar inte för min del. Att du då utmanar Ulf Kristersson som partiledare, är det någonting som är sunt och stärker partiet tycker du? Nej, men jag utmanar inte Ulf Kristersson på det sättet. Jag håller inte på att driva någon kampanj. Jag har bara offentliggjort att vill valberedningen ha mig så står jag till förfogande. Ja, och det är väl ingen konstigt med det. Sen är väl oddsen inte så stora för att valberedningen i första hand kommer att komma till mig. Men det finns väl ingen anledning att inte stå till förfogande bara därför att det också finns andra kandidater. Men Mikael Odenberg, Helena Gissén här. Är du kandidat för att du vill få fart på processen eller är du kandidat på ett seriöst sätt för att du vill bli partiledare? Båda delarna. Och vilket är viktigast? Ja, jag kan inte värdera det. Jag, som jag har sagt, jag tyckte att det var nästan en plikt att stå till förfogande om man nu tror att man har något att bidra med. Och då berättar jag det och säger att jag står till valberedningens förfogande. Ja, om det då också kan bidra till att öppna upp processen så är det ett bonusvärde tycker jag. Eftersom vi tyvärr i likhet med Socialdemokraterna har en tradition och väl mer slutenhet i de här nomineringsprocessen. Mm. Tycker du att kommer det här att leda till då att du kommer att närvara då på extra stämman den 1 oktober? Eller kommer du att vara frånvarande? Ja, det är en lite marig fråga. Jag är faktiskt inbokad till ett flyg till Mallorca på morgonen den 1 oktober. Ja. Så att ja, jag ska göra med det där. Det får jag fundera på. Men det låter som att du kanske inte kommer att vara närvarande då. Nej, men alltså, om det är så att Ulf Kristersson ska väljas till partiordförande så skulle jag väldigt gärna vilja vara med. Naturligtvis på extra stämmat. Sen om det är värt att skrinlägga en resa, det får man väl fundera på. Skulle jag inte ha möjlighet att vara med på extra stämmat så kommer jag vara med på arbetsstämmat. Kandiderar du till riksdagen igen? Vad säger du? Kandiderar du till riksdagen igen? Nej, jag kandiderar inte till riksdagen. Nej. Och vi läser också då, när vi ändå har det på tråden, Mikael Odenberg, att Thomas Tobé precis twittrat. Han ger också sitt stöd till Ulf Kristersson. Han skriver så här: viktigt och bra besked att Ulf Kristersson är beredd att leda Moderaterna och Sverige framåt tillsammans. Hur svårt arbete har valberedningen skulle du säga nu? Nu är ni ju två kandidater som har anmält ert intresse. Ja, det är ju svårt för mig att spekulera i rimligen. Är det väl inte så alltså det är inte så många länsförbund som har hört av sig. Men jag menar, jag har varit borta i 10 år så att rimligen så har Ulf ett vida mycket större stöd i partiapparaten än vad jag har. Och då bör det ju kunna bli en ganska snabb process i valberedningen.
Och jag delar ju uppfattningen att Ulf är en duglig kandidat. Jag gillar hans lite reserverade debattstil. Och han är definitivt en tänkande person och inte bara en slagordsmaskin. Mm. Så han är mycket väl en duglig kandidat att leda Moderaterna för en alliansregering nästa år? Ja, det skulle jag säga.